Lektion 1. Fitnesssamtal. Hej Anna, jag hade ett fantastiskt träningspass idag. Jag pressade mig själv till gränsen. Hej John, det låter ganska intensivt. Har du några tips för att hålla dig motiverad under träningen? Absolut. En sak som hjälper mig att hålla mig motiverad är att sätta specifika mål. Det ger mig något att arbeta mot och håller mig fokuserad. Det är en bra idé. Hur spårar du dina framsteg? Jag använder en fitnessapp på min telefon för att spåra mina träningspass och övervaka mina framsteg. Det är verkligen bra att se hur långt jag har kommit. Jag borde prova det också. Har du förresten några rekommendationer för övningar som kan göras hemma? Definitivt. Kroppsviktsövningar som armhävningar, knäböj och lunges är bra alternativ. Du kan också prova yoga eller pilates för flexibilitet och styrka. Tack för förslagen. Jag ska ge dem ett försök. Har du några råd för att undvika skador under träning? Det är viktigt att lyssna på din kropp och inte pressa dig själv för hårt. Värm upp innan du tränar och använd alltid rätt form för att förhindra skador. Jag kommer att ha det i åtanke. Följer du förresten någon specifik diet för att komplettera dina träningspass? Jag försöker äta en balanserad kost med massor av frukt, grönsaker, magra proteiner och hälsosamma fetter. Det hjälper mig att driva mina träningspass och återhämta mig snabbare. Det är vettigt. Jag ska försöka göra hälsosammare matval också. Tack för tipsen. Du är välkommen. Om du har fler frågor om fitness, fråga gärna. Jag är alltid här för att hjälpa. Lektion 2. Hitta den perfekta husdjurssängen. Hej Anna, jag behöver en ny säng till min hund. Såg du några husdjurssängar? Hej John. Ja, jag har stött på några bra alternativ för husdjurssängar. Det är fantastiskt. Jag vill se till att min hund är bekväm och väl utvilad. Det finns olika typer av husdjurssängar tillgängliga. Vilken storlek är din hund? Min hund är en medelstor ras. Jag tror att en säng med tillräckligt med utrymme skulle vara perfekt. Har du funderat på att skaffa en ortopedisk säng? De ger extra stöd för lederna. Det är en bra poäng. Min hund blir äldre, så en ortopedisk säng kan vara till nytta. Jag har också sett några sängar med minneskumstoppning. De är ganska plyffiga och mysiga. Åh, det låter perfekt. Jag vill att min hund ska ha en mjuk och bekväm plats att sova på. Ett annat alternativ är en upphöjd säng. Det håller hunden från marken och ger luftcirkulation. Det kan vara användbart, särskilt under varmt väder. Jag kommer att ha det i åtanke. Glöm inte att överväga sängens tvättbarhet. Hundar kan bli röriga ibland. Absolut. En säng med ett avtagbart och tvättbart lock skulle vara bekvämt. Jag har sett några husdjurssängar med vattentäta lock också. De är bra för olyckor eller spill. Det är en bra funktion att ha. Det skulle göra städningen enklare.
Du kanske också vill kontrollera om sängen har halkfritt eller halkfritt bottenmaterial. Det är ett bra förslag. Jag vill inte att sängen glider runt när min hund hoppar på den. Slutligen, överväga design och estetik. Du vill att sängen ska passa bra med din heminredning. Det är sant. Det skulle vara trevligt att ha en husdjurssäng som smälter sömlöst in i min interiör. Jag skickar några länkar och rekommendationer för husdjurssängar. Du kan ta en titt. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp och expertis för att hitta den perfekta sängen. Du är välkommen. Jag hjälper dig gärna. Låt oss se till att din hund får en god natts sömn. Absolut. Min lurviga vän förtjänar det bästa. Tack igen. Lektion 3. Fitness och frukost. Hej Anna. Har du varit på gymmet i vårt lägenhetskomplex? Hej John. Ja, jag har varit där några gånger. Det är riktigt trevligt. Det är jättebra. Jag har funderat på att starta en fitnessrutin. Har du några tips? Visst. Börja först med några enkla övningar som att gå eller jogga på löpbandet. Det är ett bra sätt att få upp din hjärtfrekvens. Det låter genomförbart. Hur ofta ska jag gå? Sikta på minst 3 gånger i veckan för att börja. Du kan gradvis öka frekvensen när du blir mer bekväm. Okej, jag ska ge det ett försök. Förresten hörde jag att gymmet också erbjuder gruppklasser. Har du provat någon? Ja, jag har deltagit i några klasser. De har yoga, zumba och till och med spinnklasser. Det är ett roligt sätt att hålla sig aktiv. Det låter intressant. Jag kommer definitivt att kolla in dem. Och jag hörde att de också serverar en gratis frukost i klubbhuset. Har du provat det? Ja, jag har. Frukostspridningen är underbar. De har en mängd olika alternativ som färsk frukt, spannmål, bakverk och till och med beställda omeletter. Det är fantastiskt. Ska vi informera ledningen om vi har några preferenser eller kostbegränsningar? Absolut. De är mycket tillmötesgående. Låt dem bara veta om specifika kostbehov, och de kommer att se till att tillgodose dem. Det är bra att veta. Jag kommer att se till att informera dem om mina preferenser. Tack för råd. Lektion 4. Inköpslista. Hej Anna, jag måste shoppa lite senare. Är det något specifikt du vill att jag ska få? Hej John. Okej, jag ska se till att få dem. Finns det något specifikt du vill ha? Kan du snälla ta några färska frukter som äpplen, bananer och apelsiner? Visst, jag lägger till den på listan. Något annat du behöver från produktionssektionen? Ja, vi tar slut på grönsaker. Kan du plocka upp lite broccoli, morötter och spenat? Noterade. Jag ska se till att få färska och skarpa till dig. Något annat?
Vi har också slut på ägg och mjölk. Kan du ta 1 dussin ägg och en kartong mjölk? Absolut. Ägg och mjölk är viktigt. Jag ska se till att få dem till dig också. Tack så mycket. Och en sak till. Vi behöver lite bröd och jordnötssmör. Inga problem. Jag lägger till bröd och jordnötssmör på listan. Någon specifik typ av bröd eller märke av jordnötssmör? Bara en vanlig limpa fullkornsbröd och allt smidigt jordnötssmör duger. Förstod det. Något annat jag borde lägga till i listan? Vi kan använda lite pasta och pastasås för ett snabbt middagsalternativ. Bra idé. Jag ska se till att få din favoritpasta och en burk pastasås. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp med shopping. Det är mitt nöje. Jag hjälper gärna till. Finns det något annat du behöver? Jag tror att det är det för nu. Jag meddelar dig om något annat dyker upp. Tack igen. Lektion 5. Att uttrycka åsikter. Hej Anna. Jag har funderat på att dekorera mitt vardagsrum. Jag vill ge det ett friskt nytt utseende. Hej John. Det är en bra idé. Har du funderat på vilken stil du skulle vilja gå för? Jag funderar på en modern och minimalistisk stil. Jag vill skapa ett rent och snyggt utrymme. Det låter som ett bra val. Har du tänkt på färgschemat? Ja, jag funderar på att använda en neutral färgpalett med poppar av djärva färger som accenter. Det skulle kunna skapa en bra balans. Vad sägs om möbler? Några specifika bitar du är intresserad av? Jag letar efter snygga och funktionella möbler. Jag vill ha plagg som ger både komfort och stil. Det är viktigt. Belysning kan också göra stor skillnad för att skapa rätt atmosfär. Har du övervägt det? Absolut. Jag planerar att ha en blandning av naturliga och konstgjorda ljuskällor för att skapa en varm och inbjudande atmosfär. Det låter härligt. Vad sägs om att lägga till några konstverk eller dekorativa element? Jag kommer definitivt att överväga det. Jag tror att lägga till konst och dekorativa föremål kan ge personlighet till utrymmet. Definitivt. Det är viktigt att låta din egen stil lysa igenom. Är det något du är osäker på eller behöver råd om? Jag är inte säker på det bästa sättet att ordna möblerna. Jag vill maximera utrymmet och säkerställa bra flöde. Du kan prova olika möbelarrangemang på papper eller använda rumsplaneringsverktyg online. Det kan hjälpa dig att visualisera olika layouter. Det är ett bra förslag. Jag ska ge det ett försök. Tack. Lektion 6. Skrattets kraft. Hej Anna. Jag såg nyligen en komedishow och det var roligt. Hej John. Det låter som en rolig tid. Skratt är verkligen den bästa medicinen, eller hur? Absolut. Det är fantastiskt hur ett gott skratt omedelbart kan lyfta ditt humör och få dig att må bättre.
Det är sant. Har du några favoritkomiker eller komedifilmer? Jag är en stor beundrare av stand-up comedy. Dave Chappelle och Amy Schumer knäcker mig alltid. De är båda begåvade komiker. Jag tycker också om att titta på komedifilmer. De är perfekta för en lättsam kväll. Definitivt. Skratt är ett bra sätt att varva ner och lindra stress. Har du någonsin provat skrattyoga? Nej, det har jag inte. Vad är skrattyoga? Det är en övning som kombinerar skrattövningar med djup andning. Det är tänkt att främja det allmänna välbefinnandet och öka positiviteten. Det låter intressant. Jag kommer definitivt att ge det ett försök. Skratt har verkligen en positiv inverkan på vår mentala och fysiska hälsa. Absolut. Det är också smittsamt. När du delar ett gott skratt med andra, det skapar en känsla av anslutning och glädje. Jag håller helt med. Det är fantastiskt hur skratt kan föra människor samman och skapa en positiv atmosfär. Det är också en bra isbrytare i sociala situationer. Ett gott sinne för humor kan hjälpa dig att få nya vänner och bygga relationer. Det är sant. Ett delat skratt kan bryta ner hinder och göra konversationer roligare. Skratt är verkligen ett universellt språk. Det överskrider kulturella och språkliga barriärer och för människor närmare. Jag är glad att du gillade det. Skratt är verkligen en värdefull gåva som vi bör omfamna och dela med andra. Absolut. Låt oss alltid hitta skäl att skratta och sprida glädjen. Det är bra för vårt välbefinnande och gör livet roligare. Lektion 7. Naturliga skadedjursbekämpningsmedel. Hej Anna. Jag har haft problem med skadedjur i min trädgård nyligen. Hej John. Det kan vara frustrerande. Har du provat att använda några skadedjursmedel? Ja, jag har använt naturliga skadedjursmedel som neemolja och det fungerar bra. Det är fantastiskt att höra. Hur exakt fungerar neemolja som skadedjursavvisande? Neemolja innehåller föreningar som stöter bort insekter och skadedjur. Det stör deras matnings- och avelscykler och håller dem borta från växter. Det låter effektivt. Finns det några andra naturliga skadedjursmedel du har provat? Jag har också använt vitlöksspray och pepparmyntaolja. De har båda starka lukter som skadedjur inte gillar. Intressant. Jag visste inte att vitlök och pepparmynta kunde stöta bort skadedjur. Hur gör du vitlökssprayen? Det är enkelt. Du krossar bara några vitlöksklyftor och blandar dem med vatten. Sedan kan du spraya den på växter för att hålla skadedjur borta. Det är en praktisk DI-lösning. Och hur är det med pepparmyntaoljan? Hur använder du det? Du kan späda pepparmyntaolja med vatten och spraya den runt trädgården. Det fungerar som ett naturligt avskräckande medel för skadedjur. Jag kommer definitivt att prova dessa naturliga skadedjursmedel. Det är fantastiskt att ha alternativ till kemikaliebaserade bekämpningsmedel. Absolut. Naturliga skadedjursmedel är säkrare för miljön och skadar inte nyttiga insekter.
Det är ett stort plus. Det är viktigt att upprätthålla en sund balans i ekosystemet. Har du några andra tips för skadedjursbekämpning? Ett annat tips är att regelbundet inspektera dina växter för tecken på skadedjursskador. Tidig upptäckt kan hjälpa till att förhindra angrepp. Det är en bra poäng. Att vara proaktiv kan rädda dina växter från omfattande skador. Tack för att du delar med dig av dessa tips. Du är välkommen. Jag hoppas att dessa naturliga skadedjursmedel fungerar bra för dig också. Om du har fler frågor, känn dig fri att fråga. Lektion 8. Att hålla sig till en budget. Hej Anna! Ytterligare en vecka har gått och det är dags att granska våra utgifter. Hej John, du har rätt. Det är viktigt att hålla koll på vår ekonomi. Jag har hållit koll på våra utgifter. Det är jättebra. Det är viktigt att ha en klar förståelse för vart våra pengar går. Absolut. Det hjälper oss att fatta välgrundade beslut och säkerställer att vi håller oss till vår budget. Jag håller med. Låt oss gå igenom våra utgifter för veckan och identifiera områden där vi kan skära ner. Låter bra. Jag märkte att vi spenderade en hel del på att äta ute. Kanske kan vi minska frekvensen och laga fler måltider hemma. Det är en bra idé. Att laga mat hemma sparar inte bara pengar utan gör det också möjligt för oss att äta hälsosammare. Jag märkte också några onödiga impulsköp. Vi bör vara mer uppmärksamma och tänka 2 gånger innan vi köper icke-väsentliga föremål. Du har rätt. Impulsköp kan snabbt öka. Vi bör prioritera våra behov framför önskemål. Absolut. Det är viktigt att skilja mellan vad vi verkligen behöver och vad vi helt enkelt önskar. Ett annat område där vi kan skära ner är underhållning. Istället för att gå på bio kan vi ha filmkvällar hemma. Det är ett bra förslag. Vi kan skapa en mysig atmosfär och njuta av filmer utan att spendera mycket pengar. Jag har också tittat på att hitta billigare alternativ för våra vanliga utgifter, som att byta till en billigare telefonplan eller hitta bättre erbjudanden på verktyg. Det är proaktivt tänkande. Det är alltid en bra idé om att utforska olika alternativ och hitta sätt att spara. Vi bör också sätta realistiska mål för att spara pengar. Det är viktigt att ha ett tydligt syfte med våra besparingar. Jag håller med. Oavsett om det är för en semester, nödfond eller framtida investeringar, att ha ett mål kan motivera oss att hålla oss på rätt spår. Låt oss se till att vi håller oss till vår budget och håller varandra ansvariga. Vi kan stötta och uppmuntra varandra på vägen. Absolut. Tillsammans kan vi nå våra ekonomiska mål och leva ett mer ekonomiskt tryggt liv. Jag är glad att du är på samma sida. Låt oss se till att vi prioriterar våra behov, skär ner onödiga utgifter och arbetar mot en ljusare ekonomisk framtid. Lektion 9. Bli den bästa versionen av dig själv. Hej Anna! Jag har reflekterat över personlig tillväxt och självförbättring nyligen. Hej John, det är ett bra ämne. Det är viktigt att ständigt sträva efter att bli den bästa versionen av oss själva. Absolut.
Det gör att vi kan lära oss, växa och nå vår fulla potential. Vilka är några områden du vill fokusera på? Ett område jag skulle vilja förbättra är min kommunikationsförmåga. Jag vill bli en bättre lyssnare och uttrycka mig mer effektivt. Det är ett värdefullt mål. God kommunikationsförmåga är avgörande i alla aspekter av livet, vare sig det är personligt eller professionellt. Jag tycker att det också är viktigt att arbeta med vår emotionella intelligens. Att förstå och hantera våra känslor kan i hög grad påverka våra relationer och det allmänna välbefinnandet. Jag kunde inte hålla med mer. Emotionell intelligens hjälper oss att känna empati med andra och hantera svåra situationer med nåd och lugn. En annan aspekt som jag skulle vilja utveckla är min tidshanteringsförmåga. Att kunna prioritera uppgifter och hantera min tid effektivt hjälper mig att bli mer produktiv. Tidshantering är verkligen avgörande. Det gör att vi kan få ut det mesta av våra dagar och uppnå våra mål utan att känna oss överväldigade. Jag vill också fokusera på egenvård och upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv. Att ta hand om oss själva fysiskt och mentalt är viktigt för långsiktig framgång och lycka. Det är en viktig punkt. Vi måste prioritera egenvård för att undvika utbrändhet och upprätthålla vårt övergripande välbefinnande. Jag tror att det också är fördelaktigt att anamma ett tillväxttänkande. Att tro på vår förmåga att lära och förbättra främjar motståndskraft och en vilja att ta sig an nya utmaningar. Absolut. Ett tillväxtsätt gör det möjligt för oss att se bakslag som möjligheter till tillväxt och kontinuerligt driva oss utanför våra komfortzoner. Slutligen tror jag på kraften i livslångt lärande. Att ständigt söka kunskap och förvärva nya färdigheter håller våra sinnen skarpa och öppnar dörrar till nya möjligheter. Livslångt lärande är verkligen ett kraftfullt verktyg. Det gör att vi kan anpassa oss till en snabbt föränderlig värld och förbli relevanta i våra personliga och professionella liv. Jag är glad att vi delar samma perspektiv. Låt oss engagera oss i våra personliga tillväxtresor och stödja varandra på vägen. Absolut. Tillsammans kan vi inspirera varandra att bli de bästa versionerna av oss själva och leva uppfyllande liv. Jag är tacksam över att ha dig som partner på denna resa. Låt oss omfamna personlig tillväxt och uppnå vår fulla potential. Likaså. Här är för kontinuerligt lärande, tillväxt och att bli de bästa versionerna av oss själva. Lektion 10. Utforska det barbadiska köket. Hej Anna, har du någonsin varit i Barbados? Jag hörde att maten där är fantastisk. Hej! Nej, jag har inte varit i Barbados, men jag har hört bra saker om deras kök. Jag skulle gärna prova det någon dag. Barbadiska köket är känt för sina unika smaker och influenser från afrikanska, indiska och brittiska rätter. Det låter fascinerande. Vilka är några traditionella rätter jag definitivt bör prova om jag besöker Barbados? En av de måste prova rätter är flygande fisk. Det är en stapelvara i det barbadiska köket och serveras ofta stekt eller ångad med en smakrik sås. Flygande fisk. Det låter intressant. Jag är alltid redo för att prova nya skaldjursrätter. Du bör också prova kaukau, som är en traditionell maträtt gjord av majsmjöl och okra. Det serveras ofta med flygande fisk.
Kaukau låter utsökt. Jag tycker om att prova rätter som lyfter fram lokala ingredienser och smaker. En annan populär maträtt är makaronpaj. Det liknar makaroner och ost men med en bajan-twist som ofta innehåller ytterligare kryddor och kryddor. Jag älskar makaroner och ost, så en bajan-version låter som en välsmakande variation. När det gäller gatamat, missa inte att prova supa, som är en välsmakande soppa gjord på pumpa, sötpotatis och andra grönsaker. Supa låter tröstande och smakfullt. Jag ska se till att prova det om jag får chansen. Och naturligtvis kan du inte lämna Barbados utan att prova deras berömda rompunsch. Det är en uppfriskande och tropisk cocktail gjord med lokal rom och fruktjuicer. Rumpunsch låter som den perfekta drinken att njuta av medan du upplever de vackra stränderna i Barbados. Absolut. Barbados erbjuder en underbar blandning av utsökt mat, fantastiska landskap och livlig kultur. Det låter som en drömdestination för alla matälskare och reseentusiaster. Jag kan inte vänta på möjligheten att besöka Barbados och njuta av alla kulinariska läckerheter de har att erbjuda. Jag också. Låt oss se till att lägga till Barbados på vår reselista och njuta av deras fantastiska mat. Definitivt. Att utforska olika kök är inte bara ett bra sätt att tillfredsställa våra smaklökar utan också att fördjupa oss i kulturen på en plats. Jag kunde inte hålla mig mer. Att prova nya rätter öppnar upp en helt ny värld av smaker och upplevelser. Här är framtida äventyr och kulinariska upptäckter. Skål! Lektion 11. Matlagning av hemlagad tomatsås. Hej Anna, jag funderar på att göra pasta till middag ikväll. Ska vi göra en enkel tomatsås till den? Hej, det låter perfekt. Hemlagad tomatsås ger alltid en utsökt smak till pastarätter. Vilka ingredienser behöver vi? Vi behöver mogna tomater som bas. Det är bäst att använda färska tomater för en rik och levande sås. Det låter bra. Jag älskar att använda färska ingredienser i matlagningen. Vad mer behöver vi? Vi behöver också olivolja för att sautera tomaterna och lägga till rikedom i såsen. Det är en viktig ingrediens i det italienska köket. Olivolja är en stapelvara i mitt kök. Jag älskar dess distinkta smak och mångsidighet i matlagning. Vi behöver också vitlök för att lägga till en smaklig smak till såsen. Den passar perfekt med tomater. Vitlök är en av mina favoritingredienser. Det ger så mycket smak till vilken maträtt som helst. För att förbättra smaken kan vi lägga till några örter som basilika och oregano. De ger såsen en härlig doft och smakdjup. Färska örter gör alltid skillnad i matlagning. Jag gillar hur de höjer smaken på skålen. Vi kan inte glömma kryddor. Salt och peppar är viktiga för att balansera smakerna och få fram tomatens naturliga sötma. Kryddor är viktigt. Det handlar om att hitta rätt balans för att få smakerna att lysa. Slutligen, om du gillar lite värme, kan vi lägga till en nypa rödpepparflingor för en subtil kick i såsen.
Jag njuter av lite kryddighet i min mat. En nypa rödpepparflingor ger en fin touch. Nu när vi har alla ingredienser, låt oss börja med att blanchera tomaterna för att ta bort skalen och förbereda dem för såsen. Blanchering av tomaterna gör dem lättare att arbeta med. Jag ska göra grytan med kokande vatten redo. När tomaterna är blancherade kan vi skala och hugga dem. Under tiden värmer jag olivoljan i en kastrull och sauterar vitlök. Låter som en plan. Medan du sauterar vitlök tar jag hand om att skala och hacka tomaterna. När vitlök är doftande kan vi lägga de hackade tomaterna i pannan och låta dem sjuda tills de bryts ner och bildar en tjock sås. Doften av sauterad vitlök och sjudande tomater får min mun att vattna. Jag kan inte vänta med att smaka på såsen. När såsen har tjocknat kan vi röra i örterna och krydda med salt, peppar och en nypa rödpepparflingor om så önskas. Örterna och smaksättningarna kommer att lägga till sista handen och höja såsens smaker. Allt går ihop snyggt. Absolut. Låt nu såsen sjuda lite längre så att alla smaker smälter samman. Sedan kan vi servera den över vår favoritpasta. Jag ser fram emot att njuta av en läcker hemlagad pasta med denna smakrika tomatsås. Det kommer att bli en tillfredsställande måltid. Verkligen. Att laga mat tillsammans och experimentera med olika smaker är alltid en rolig och givande upplevelse. Lektion 12. Håll dig aktiv och hantera stress. Hej Anna, jag har känt mig lite trög på sistone. De får oss att flytta snart, eller hur? Hej, jag hoppas det också. Att vara aktiv är viktigt för både vårt fysiska och mentala välbefinnande. Hur har du hanterat allt? Det har varit utmanande, men jag har försökt införliva lite träning i min dagliga rutin. Det hjälper mig att lindra stress och rensa mitt sinne. Det är jättebra. Motion är ett fantastiskt sätt att hantera stress och förbättra det övergripande humöret. Vilka aktiviteter har du gjort? Jag har sprungit regelbundet på morgonen. Det ger mig energi för dagen och ökar min produktivitet. Löpning är en utmärkt konditionsträning. Jag är glad att du har hittat något som fungerar för dig. Har du provat några andra aktiviteter? Ja, jag har också tränat lite styrketräning hemma med kroppsviktövningar. Det hjälper mig att bygga styrka och upprätthålla muskelton. Det är en bra idé. Styrketräning är viktigt för övergripande kondition och hjälper till att förhindra muskelförlust. Jag borde också införliva det i min rutin. Absolut. Det är aldrig för sent att börja. Du kan börja med enkla övningar som knäböj, armhävningar och plankor. Jag ska ge dem ett försök. Det är viktigt att börja med övningar som passar våra fitnessnivåer. Jag vill inte pressa mig själv för hårt först. Det är ett smart tillvägagångssätt. Lyssna på din kropp och öka gradvis intensiteten när du blir starkare. Och glöm inte att värma upp före varje träningspass. Uppvärmning är viktigt för att förhindra skador. Jag ska se till att inkludera det i min träningsrutin. Förresten, har du provat några träningskurser online?
Ja, jag har följt några träningsvideor online. De ger vägledning och variation för att hålla mina träningspass intressanta. Det låter kul. Jag ska titta på onlinekurser också. Det är trevligt att ha vägledning och en känsla av gemenskap även när du tränar hemma. Absolut. Online fitnesssamhällen kan vara en stor källa till motivation och stöd. Det är ett sätt att få kontakt med andra som delar liknande mål. Det är sant. Det är viktigt att hitta sätt att hålla kontakten även när vi inte fysiskt kan vara tillsammans. Träning kan också hjälpa till med det. Definitivt. Fysisk aktivitet frigör endorfiner, som är må bra hormoner som kan förbättra vårt humör och minska ångest. Jag har upplevt det från första hand. Träning gör att jag alltid känner mig mer positiv och energisk. Det är en naturlig stressavlastare. Det är fantastiskt hur något så enkelt som att flytta våra kroppar kan ha en så positiv inverkan på vårt mentala och emotionella välbefinnande. Absolut. Det är en påminnelse om att det är viktigt att ta hand om oss själva, särskilt under utmanande tider. Vi måste prioritera vår hälsa. Väl sagt. Låt oss fortsätta att prioritera vårt välbefinnande genom att hålla oss aktiva och hitta glädje i processen. Lektion 13. Utforska konstbutiken. Hej Anna! Jag är upphetsad över vår resa till konstbutiken. Det ska bli kul att utforska och få lite förnödenheter. Hej! Jag ser fram emot det också. Konstbutiken är alltid fylld med inspiration. Vad planerar du att få? Jag funderar på att skaffa mig några akrylfärger och penslar. Jag vill prova på att måla landskap. Det låter som en bra idé. Akrylfärger är mångsidiga och lätta att arbeta med. Jag planerar att skaffa några skissböcker och pennor till mina teckningar. Skissböcker är viktiga för konstnärer. Det är ett bra sätt att fånga idéer och öva på olika tekniker. Vad mer är du intresserad av? Jag vill också utforska akvarellfärger. Transparensen och flödet av akvareller skapar vackra effekter. Akvareller är fantastiska för att skapa känsliga och organiska konstverk. De har en unik charm för dem. Jag kan ge dem ett försök också. Det skulle vara underbart. Vi kan experimentera och dela våra skapelser med varandra. Det kommer att bli en fantastisk inlärningsupplevelse. Absolut. Att dela våra konstverk och få feedback kan hjälpa oss att växa som konstnärer. Har du några specifika tekniker eller stilar du vill utforska? Jag är intresserad av att lära mig mer om bläckritning och penna och bläcktekniker. Precisionen och detaljerna de erbjuder är fascinerande. Bläckteckning kräver tålamod och precision, men resultaten kan vara fantastiska. Jag är också nyfiken på mixed media art. Att kombinera olika material och texturer kan skapa intressanta effekter. Blandad mediekonst möjliggör oändliga möjligheter och uppmuntrar till experiment. Det är ett bra sätt att bryta sig loss från traditionella gränser. Definitivt. Konst handlar om att uttrycka och tänja gränser. Det är ett sätt att kommunicera och få kontakt med andra på en djupare nivå. Det är så sant. Konst har makten att väcka känslor och berätta historier.
Det är ett universellt språk som överskrider barriärer. Jag kunde inte hålla med mer. Konst låter oss utforska vår kreativitet och upptäcka nya perspektiv. Det är en livslång resa av självupptäckt. Lektion 14. Nätverk vid evenemang. Hej Anna, jag var på en förra veckan. Träffade du några intressanta människor vid evenemanget du deltog i? Hej! Ja, jag hade en chans att få kontakt med några fascinerande individer. Nätverk är alltid en spännande möjlighet. Vad sägs om dig? Absolut. Nätverk öppnar dörrar till nya anslutningar och möjligheter. Jag träffade några yrkesverksamma inom mitt område som delade värdefulla insikter och erfarenheter. Det är underbart. Det är fantastiskt att få kontakt med likasinnade individer som kan erbjuda vägledning och stöd. Har du utbytt kontaktinformation? Ja, jag såg till att byta visitkort med de människor jag träffade. Det är viktigt att följa upp och upprätthålla dessa anslutningar bortom evenemanget. Det är ett smart tillvägagångssätt. Uppföljning visar ditt genuina intresse för att bygga en relation. Hade du några minnesvärda samtal? Jag hade ett särskilt intressant samtal med en entreprenör som delade sin resa för att starta ett framgångsrikt företag. Det var inspirerande och motiverande. Det låter fantastiskt. Att lära av andra som har uppnått framgång kan ge värdefulla insikter och hjälpa oss att växa. Har du diskuterat några aktuella branschtrender? Ja, vi pratade om den senaste utvecklingen i vår bransch och delade tankar om kommande trender. Det är viktigt att hålla sig informerad och anpassa sig till det föränderliga landskapet. Absolut. Att hålla jämna steg med branschtrender är avgörande för professionell tillväxt och hålla sig före kurvan. Har du deltagit i några informativa sessioner eller workshops? Ja, jag deltog i några workshops som fokuserade på ledarskap och personlig utveckling. Det var en fantastisk möjlighet att förbättra mina färdigheter och få nya perspektiv. Det är fantastiskt. Kontinuerligt lärande är nyckeln till personlig och professionell tillväxt. Deltog du i några gruppdiskussioner eller panelmöten? Ja, jag deltog i en paneldiskussion där vi diskuterade utmaningar och möjligheter i vår bransch. Det var en interaktiv session med olika synpunkter. Paneldiskussioner erbjuder en plattform för meningsfull dialog och idéutbyte. Det är ett bra sätt att få olika perspektiv och bredda vår kunskap. Tyckte du om evenemanget totalt sett? Absolut. Evenemanget var välorganiserat och jag lämnade mig inspirerad och motiverad. Att delta i sådana evenemang driver alltid min passion för mitt arbete. Lektion 15. Fånga naturens skönhet. Hej Anna, jag håller med. Naturen är så vacker att fånga. Har du provat fotografering som ett sätt att bevara dessa stunder? Hej! Absolut. Fotografering är ett underbart medium för att fånga naturens essens och skönhet. Har du några favoritmotiv att fotografera? Jag dras särskilt till landskap och vilda djur. Naturens storhet och djurens invecklade detaljer fascinerar mig. Vad sägs om dig? Jag tycker om att fånga ljuset och skuggorna i skogarna och fånga blommornas färger i närbilder.
Naturen erbjuder oändliga möjligheter till fantastiska fotografier. Det är fantastiskt. Spelet av ljus och skugga kan skapa en magisk atmosfär i fotografier. Har du några tips för att ta det perfekta skottet? Ett tips är att vara uppmärksam på kompositionen. Att inrama motivet på ett intressant sätt kan lägga till djup och visuellt tilltal till dina fotografier. Tålamod är också nyckeln när du fotograferar vilda djur eller väntar på de perfekta ljusförhållandena. Komposition och tålamod är verkligen avgörande. Det är viktigt att hitta rätt vinkel och perspektiv för att berätta en övertygande historia genom dina fotografier. Har du experimenterat med olika kamerainställningar? Ja, experimentera med olika kamerainställningar kan ge unika resultat. Justering av bländare, slutartid och ISO kan hjälpa dig att uppnå önskad effekt och fånga naturens skönhet mer effektivt. Det är en bra poäng. Att förstå hur olika kamerainställningar fungerar tillsammans kan förbättra dina fotograferingskunskaper. Har du någonsin provat fotografering med lång exponering? Ja, fotografering med lång exponering kan skapa fantastiska effekter. Särskilt när du fångar strömmande vatten eller stjärnspår. Det ger en känsla av rörelse och drama till bilderna. Har du försökt det? Jag har ägnat mig åt fotografering med lång exponering, särskilt med vattenfall. Den silkeslena effekten som den skapar är fascinerande. Det är en teknik som kräver övning och experiment. Har du några favoritfotograferingsplatser? Jag älskar att besöka nationalparker och botaniska trädgårdar. De erbjuder ett varierat utbud av naturlig skönhet och möjligheter till fantastiska fotografier. Att utforska nya platser kan också väcka kreativitet. Vad sägs om dig? Nationalparker är verkligen fantastiska platser. Jag tycker också om att fotografera på stranden, fånga havslandskap och samspelet mellan land och hav. Naturens element ger djup och känsla till fotografierna. Absolut. Stranden ger en unik miljö för fotografering. De förändrade tidvattnet, livliga solnedgångar och kustlandskap erbjuder oändlig inspiration. Har du några planer för en fotoresa? Jag planerar att besöka ett närliggande naturreservat nästa månad. Det är känt för sitt mångsidiga djurliv och hisnande landskap. Jag är glad att fånga naturens skönhet i det området. Vad sägs om dig? Låter som en spännande resa. Jag planerar att besöka en botanisk trädgård känd för sina fantastiska blomsterutställningar. Jag kan inte vänta med att fånga de livfulla färgerna och intrikata detaljerna. Låt oss dela våra bilder när vi kommer tillbaka. Definitivt. Att dela våra fotografier och utbyta feedback kan hjälpa oss att förbättra våra färdigheter och uppskatta varandras unika perspektiv. Låt oss fånga och fira naturens skönhet tillsammans. Lektion 16. En god natts sömn. Hej Anna, jag hade en riktigt lång dag på jobbet idag. Jag skulle kunna använda några råd för att få en god natts sömn. Hej, jag är ledsen att höra det. Att få tillräckligt med vila är viktigt för ditt välbefinnande. Vad verkar vara problemet? Den senaste tiden har jag haft problem med att somna. Jag ligger i sängen i timmar innan jag äntligen kan glida iväg. Det kan vara frustrerande. Har du försökt skapa en rutin för sänggåendet? Ja, det har jag, men det verkar inte hjälpa mycket.
Jag har försökt läsa en bok eller lyssna på lugnande musik, men ändå fortsätter mitt sinne att springa. Kanske du kan prova några avslappningstekniker, som djup andning eller meditation. De kan hjälpa till att lugna ditt sinne och förbereda din kropp för sömn. Det är en bra idé. Jag ska ge det ett försök. Har du några andra förslag? En annan sak du kan göra är att skapa en sömnvänlig miljö. Se till att ditt sovrum är svalt, mörkt och tyst. Du kan också prova att använda en vit brusmaskin eller öronproppar om du lätt störs av buller. Jag kommer definitivt att göra dessa förändringar. Förhoppningsvis kommer de att göra skillnad. Förresten, hur är det med koffein och elektroniska apparater? Ja, bra poäng. Du bör undvika att konsumera koffein på kvällen, eftersom det kan störa din sömn. Och det är bäst att begränsa din skärmtid före sängen, eftersom det blå ljuset som avges av elektroniska enheter kan störa din sömncykel. Jag insåg inte det. Jag ska skära ner på koffein och undvika skärmar före sänggåendet. Tack för tipset. Du är välkommen. Jag hoppas att dessa förslag hjälper dig att få en god natts sömn. Kom ihåg att skapa ett konsekvent sömnschema och skapa en avkopplande läggdagsrutin är nyckeln. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack igen. Jag uppskattar din hjälp. Lektion 17. Utforska Grand Canyon. Hej Anna. Har du någonsin varit i Grand Canyon? Jag har hört att det är hisnande. Hej! Ja, jag hade möjlighet att besöka Grand Canyon för några år sedan. Det är verkligen ett naturligt under. Det är fantastiskt. Hur var det? Jag kan bara föreställa mig att utsikten måste vara otrolig. Det är svårt att sätta ord på, men Grand Canyon är enorm och imponerande. Kanjonens stora storlek och djup är häpnadsväckande. Utsikten är helt hisnande. Jag kan bara tänka mig att stå där och ta in allt. Har du utforskat kanjonen till fots? Ja, jag vandrade lite längs kanjonens kant. Det finns flera spår som erbjuder olika vyer och svårighetsgrader. Det är ett bra sätt att fördjupa dig i kanjonens skönhet. Låter som en oförglömlig upplevelse. Var det några specifika platser eller synpunkter som stod ut för dig? Definitivt. En av de mest populära utsiktspunkterna är Suut Rim, som erbjuder panoramautsikt över kanjonen. En annan måste se plats är Noort Rim, som ger ett annat perspektiv och är mindre trångt. Det måste ha varit ett äventyr. Har du stött på något djurliv under ditt besök? Ja, jag såg några mulhjortar och ekorrar längs stigarna. Grand Canyon är hem för en mängd olika vilda djur, inklusive Kaliforniens kondorer, bighornfår och till och med bergslejon, även om de sällan ses. Det är fascinerande. Det är otroligt hur naturen trivs i en så hård miljö. Fanns det några andra intressanta funktioner eller attraktioner? Absolut. Grand Canyon Skivalk är en populär attraktion. Det är en glasbro som sträcker sig ut över kanjonen och erbjuder ett spännande och unikt perspektiv. Det finns också helikopterturer tillgängliga för en flygvy över kanjonen.
Det låter både spännande och lite nervöst. Måste lägga till dem på min bucket list. Finns det något annat jag bör veta innan jag besöker? Det är viktigt att hålla sig hydratiserad och vara beredd på vädret. Temperaturerna kan variera kraftigt, så det är en bra idé att klä sig i lager. Och naturligtvis, glöm inte din kamera för att fånga det otroliga landskapet. Tack så mycket för att du delar med dig av din erfarenhet. Jag kan inte vänta med att besöka Grand Canyon och bevittna dess skönhet från första hand. Lektion 18. Högintensiva träningspass. Hej Anna! Har du någonsin provat högintensiva träningspass? Jag har gjort det med ungefär 1 timme varje session, och det låter intensivt. Hej! Ja, jag är bekant med högintensiva träningspass. De kan vara utmanande men mycket effektiva. Följer du ett specifikt program? Ja, jag startade nyligen ett program som innehåller HIIT-övningar, högintensiv intervallträning. Det är en kombination av konditionsträning och styrketräning. Det är jättebra. HIIT-träning är känd för sin effektivitet när det gäller att bränna kalorier och förbättra kardiovaskulär kondition. Hur hittar du sessionerna hittills? De är definitivt intensiva, men jag känner mig energisk efteråt. Träningen innebär korta skurar av intensiva övningar följt av korta återhämtningsperioder. Det håller mig på tårna. Det är skönheten i HIIT. Det håller din hjärtfrekvens uppe och maximerar kaloriförbränningen även efter att du har tränat. Har du märkt några förändringar i din kondition? Ja, jag har. Jag känner mer uthållighet och styrka byggs upp. Dessutom har jag märkt att min totala uthållighet har förbättrats sedan jag började dessa träningspass. Det är fantastiska framsteg. Det är viktigt att lyssna på din kropp och gradvis öka intensiteten när du bygger styrka. Har du införlivat några vilodagar i din rutin? Absolut. Vila och återhämtning är avgörande för att kroppen ska kunna reparera och bygga om. Jag tar vanligtvis 1 eller 2 vilodagar i veckan för att ge mina muskler tid att återhämta sig. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det är viktigt att hitta en balans mellan att trycka på dig själv och ge din kropp den vila den behöver. Har du funderat på att lägga till någon annan form av träning i din rutin? Ja, jag har funderat på att införliva några flexibilitets- och rörlighetsövningar, som yoga eller stretching, för att förbättra min övergripande flexibilitet och förhindra skador. Det är en bra idé. Flexibilitetsträning kan komplettera dina högintensiva träningspass och hjälpa till att förbättra ditt rörelseområde. Det är viktigt att upprätthålla en väl avrundad fitnessrutin. Jag håller helt med. Jag vill vara säker på att jag tar hand om min kropp i alla aspekter. Har du förresten några tips för att hålla dig motiverad under högintensiva träningspass? Självklart. Ett sätt att hålla sig motiverad är att sätta specifika, uppnåeliga mål. Det kan vara att slutföra ett visst antal träningspass per vecka eller nå en specifik fitnessmilstolpe. Att hitta en träningskompis eller gå med i en klass kan också ge ansvar och göra det roligare. Det är utmärkta förslag. Att ha ett stödsystem och mätbara mål kan definitivt hålla mig motiverad. Tack! Lektion 19. Planera den perfekta resplanen. Hej Anna! Jag har undersökt vår kommande resa
och jag tror att jag har hittat den perfekta resplanen. Låt oss också avsätta lite tid för att utforska det lokala köket. Hej, det låter bra. En välplanerad resväg kan göra en resa mycket roligare. Jag är glad att prova den lokala maten. Vilka destinationer har du inkluderat? Jag har inkluderat besök på några historiska landmärken, som museer och gamla ruiner. Vi kan också utforska några naturliga attraktioner som parker och stränder. Och naturligtvis kan vi inte missa de lokala marknaderna och matboderna. Det låter som en väl avrundad plan. Det är alltid intressant att lära sig om historien och kulturen på en plats. Har du några specifika landmärken eller attraktioner i åtanke? Ja, jag har markerat några måste se landmärken, som den antika katedralen och det berömda slottet. Vi kan ta guidade turer för att lära oss mer om deras historia och betydelse. Utmärkta val. Guidade turer kan ge värdefulla insikter och göra upplevelsen mer berikande. Vad sägs om det lokala köket? Några speciella rätter du är glad att prova? Absolut. Jag har gjort en lista över traditionella rätter som vi bör prova, som de lokala skaldjursspecialiteterna och regionala desserter. Jag har också noterat några starkt rekommenderade restauranger för en autentisk matupplevelse. Det låter gott. Att prova lokala rätter är en viktig del av att utforska en ny plats. Det är ett bra sätt att fördjupa oss i den lokala kulturen. Glöm inte att prova streetfood också. Definitivt. Street food är ofta en dold pärla med unika smaker. Jag kommer att se till att inkludera lite tid för gatumatutforskning i vår resplan. Perfekt. Det är också en bra idé om att avsätta lite ledig tid för spontana äventyr eller avkoppling. Det är viktigt att ha en balans mellan planerade aktiviteter och flexibilitet. Jag håller helt med. Genom att lämna lite utrymme för flexibilitet kan vi upptäcka oväntade pärlor eller helt enkelt varva ner och njuta av omgivningen. Allt är en del av reseupplevelsen. Absolut. Att resa handlar inte bara om att se sevärdheterna utan också om att omfamna atmosfären och fördjupa oss i destinationen. Har du några andra tips för att planera en perfekt resplan? Ett tips är att prioritera attraktionerna som du måste se och planera runt dem. Tänk också på närheten till olika platser för att minimera restiden. Och glöm inte att kontrollera öppettider och eventuella nödvändiga bokningar. Det är bra tips. Det är viktigt att få ut det mesta av vår tid och säkerställa en smidig reseupplevelse. Jag ser fram emot denna resa. Jag också. Det kommer att bli ett fantastiskt äventyr. Låt oss slutföra resplanen och göra oss redo för en oförglömlig resa. Lektion 20. Perspektiv och reseupplevelser. Hej Anna, jag kunde inte låta bli att lägga märke till dina senaste resefoton. Landskapet ser fantastiskt ut. Det är ett sätt att titta på det. Trots hicka, tyckte du om resten av din resa? Hej, tack så mycket. Ja, trots den lilla hicka var den totala resan fantastisk. Landskapet var hisnande och jag hade några otroliga upplevelser längs vägen. Det är underbart att höra. Det är ofta de oväntade ögonblicken som gör en resa minnesvärd. Kan du dela några höjdpunkter från din resa?
Absolut. En av höjdpunkterna var att vandra upp för ett vackert berg och bevittna en fantastisk soluppgång från toppen. Utsikten var helt hisnande. Wow, det låter som en oförglömlig upplevelse. Naturen har ett sätt att fascinera oss med sin skönhet. Har du stött på några utmaningar under din vandring? Ja, det fanns några utmaningar på vägen. Leden var brant och stenig, och vädret började förändras oväntat. Men med beslutsamhet och hjälp av andra vandrare tog vi oss till toppen. Att övervinna utmaningar kan göra upplevelsen ännu mer givande. Det är inspirerande att se hur du omfamnade svårigheterna och nådde toppen. Träffade du några intressanta människor under din resa? Ja, jag hade möjlighet att träffa några fascinerande individer från olika delar av världen. Vi delade berättelser, utbytte resetips och bildade förbindelser som jag kommer att vårda. Det är skönheten i resor, att ansluta till människor med olika bakgrunder och kulturer. Det vidgar vårt perspektiv och berikar våra erfarenheter. Har du provat något lokalt kök? Absolut. Att prova lokal mat är en av mina favoritdelar av resan. Jag ägnade mig åt traditionella rätter som gatamat, autentiska lokala delikatesser och tog till och med en matlagningskurs för att lära mig att förbereda en regional maträtt. Det låter fantastiskt. Att utforska det lokala köket är ett utmärkt sätt att fördjupa dig i kulturen och smakerna på en destination. Hade du några enastående favoriträtter? Definitivt. Jag upptäckte denna otroliga skaldjursrätt som sprängde med smaker. Kombinationen av färsk fisk och skaldjur, aromatiska kryddor och de lokala matlagningsteknikerna gjorde det verkligen enastående. Det låter helt utsökt. Jag blir hungrig bara när jag hör om det. Hade du några stillestånd för att koppla av och njuta av den lokala atmosfären? Ja, jag såg till att ha lite stillestånd för att koppla av och njuta av omgivningen. Jag promenerade genom livliga marknader, besökte lugna parker och hittade till och med ett mysigt café där jag kunde luta mig tillbaka och titta på människor. Det låter som det perfekta sättet att varva ner och absorbera de lokala vibbarna. Ibland kan det vara lika givande att ta en stund att sakta ner och observera det dagliga livet på en plats som att besöka de populära attraktionerna. Absolut. Det är de små stunderna som gör att vi verkligen kan få kontakt med en plats och dess människor. Trots hicka, som du nämnde tidigare, är jag tacksam för den övergripande upplevelsen. Det är ett bra tankesätt att ha. Det är viktigt att fokusera på de positiva aspekterna och lära av alla utmaningar vi stöter på under våra resor. Kul att du njöt av resten av resan. Tack så mycket. Det var en resa fylld med underbara minnen och lektioner. Jag kan inte vänta på mitt nästa äventyr. Jag är upphetsad för dig. Det låter som om du hade en fantastisk tid. Här är många fler otroliga reseupplevelser i framtiden. Lektion 21. Behärska offentligt talande. Hej Anna, har du någonsin varit tvungen att agera offentligt? Oroa dig inte. Det kan vara förvirrande för vissa människor. Hej! Ja, jag har haft några erfarenheter av att uppträda eller tala inför en publik. Det kan definitivt vara nervtäckande, men med övning blir det bekvämare. Det är sant. Att tala offentligt kan vara skrämmande, men det är en viktig färdighet att ha.
Vilka tekniker har du funnit användbara för att övervinna nervositeten? En teknik som har fungerat för mig är grundlig förberedelse. Jag ser till att öva mitt tal eller prestation flera gånger, vilket ökar mitt självförtroende och hjälper mig att känna mer kontroll. Förberedelser är verkligen nyckeln. Genom att känna till ditt material inifrån och ut kan du fokusera mer på att leverera ditt budskap och ansluta till publiken. Har du någonsin mött några specifika utmaningar när du talar offentligt? En utmaning jag har stött på är att hantera scenskräck. Det är naturligt att känna sig orolig innan jag går på scenen. Men jag har lärt mig att kanalisera den energin till spänning och använda den för att förbättra min prestation. Det är ett bra tillvägagångssätt. Istället för att kämpa mot nervositeten kan omfamna den och kanalisera den positivt hjälpa dig att ge en mer dynamisk och engagerande presentation. Har du stött på några tips för att engagera publiken under ett tal? Absolut. Ett tips är att skapa en kontakt med publiken redan från början. Du kan börja med en relaterad historia eller ett intressant faktum som fångar deras uppmärksamhet och får dem att känna sig involverade. Att engagera publiken från början är avgörande. Det sätter tonen för resten av talet och hjälper till att skapa en rapport med lyssnarna. Har du någonsin behövt hantera oväntade situationer när du talar offentligt? Ja, det har varit några fall där oväntade situationer uppstod under mina presentationer. I dessa ögonblick är det viktigt att hålla sig lugn, tänka på fötterna och anpassa sig till situationen samtidigt som du behåller ditt lugn. Att anpassa sig till oväntade situationer är en värdefull färdighet. Det visar din förmåga att tänka snabbt och hantera utmaningar graciöst. Har du fått någon feedback eller konstruktiv kritik om dina talfärdigheter? Ja, feedback är avgörande för tillväxt. Jag har fått konstruktiv kritik om mitt tempo och kroppsspråk. Det har varit till hjälp för att förfina min leverans och göra mina presentationer mer engagerande. Feedback ger värdefulla insikter för förbättring. Det är fantastiskt att du är öppen för att lära dig och förfina dina färdigheter. Har du någonsin deltagit i några offentliga föreläsningsworkshops eller kurser? Ja, jag har deltagit i ett par workshops som fokuserade på talande och presentationsförmåga. De gav praktiska tips och tekniker för att förbättra min leverans och få kontakt med publiken. Det är fantastiskt. Att delta i workshops och kurser kan ge strukturerat lärande och hjälpa dig att få nya perspektiv på offentligt talande. Har du några råd till någon som vill förbättra sina talfärdigheter? Mitt råd skulle vara att börja smått och gradvis utmana dig själv. Öva på att prata framför vänner eller gå med i en lokal talklubb för att få mer självförtroende. Och glöm inte att omfamna inlärningsprocessen och fira varje förbättring på vägen. Det är utmärkt råd. Att bygga förtroende för offentligt talande är en resa, och att ta små steg och fira framsteg är nyckeln. Tack för att du delar med dig av dina insikter och erfarenheter. Du är välkommen. Jag hoppas att det var till hjälp. Att tala offentligt kan vara skrämmande, men med övning och rätt tankesätt kan vem som helst bli en säker och effektiv talare. Absolut. Offentligt tal är en färdighet som kan öppna dörrar och skapa effektfulla kontakter. Här är att omfamna scenen och inspirera andra med våra ord.